Det har vi dem igång bakom bilen. Snabb ut Alfred S. Engdalas djur, djungens pärla, Marta 2. Fyra hästar i bredd in i första sväng. Det är Tequila som håller upp innespåret. Följd av djungens pärla. Följd sen av Marta 2 och Alfred S. I ledningen fortfarande Tequila. Det är samlat fälten och kom in här för varvning för första gången. Det är Tequila i ledningen. Har Engdalas junior utvändigt. Följs sen av Marta 2, Alfred S. Men med sista rundan, sista tusen börjar, så är det Tequila, Engdalas junior, följs av Marta 2, Alfred S. Salma på väg framåt också, följs av 60, Tolängas Mirior och 4, Djungens pärla avslutar gör Fandra Exlets Twilight. Går ut på sista bortre långsidan, fortfarande Tequila i ledningen med Engdalas junior utvändigt, Marta invändigt, följs invändigt av Alfred S. utvändigt där sen Salma. Fem hästar har skaffats lite övertag på det här loppet, men det är fortfarande Tequila som har en längd till godo på invändigt Marta utvändigt Engdalas junior. Kommer i avansspår för Salma som försöker avancera. Alfred S. tappar en längd i svängen. På väg in fortfarande Tequila. Har Marta 2 i rygg, följs sen av Engdalas junior och Salma långt ut i spåren. Alfred S. jobbar sig fatt också. Bakifrån försöker de, men det biter inte så lätt, utan det är Tequila. Tog ledningen, släpper nu ut Marta 2 i rygg där. Hon kom ut in på upploppet fortfarande. Tequila, det är Marta 2 som har kört invändigt och skaffat sig slaglägen nu när de kommer in på upploppet här i dagens sjunde lopp. KPTH, Svenska Ponytravpokalen 2021, klass 2, försök 2, meeting syd. Mycket om detta, Tequila. Marta 2 mitt i banan, sett in i stödcykel upp utvändigt också Salma, men det är fortfarande Tequila. Det är Marta 2 som är gott gående, försöker jagas av Salma också, men det är fortfarande Tequila som har längden till godo. Nu är det Marlin som närmar sig, fortfarande Tequila. Följt av Marta 2, nu kommer det bli ett Tequila, Lisa Lönner.